publiken. Kom Tindra, kliv fram. Här har ni henne, Tindra Olsson. Och som också kommer att få göra reklam för ponnysporten i TV4 Nyhetsmorgon här om en liten stund. Hur tänker du om det? Jo, men det ska bli kul. Men hur var det här? Det var jättehäftigt. För jag såg segergesten, det var någonting alldeles utöver det extra. Ja, det är första gången jag kör henne och i det här loppet. Vad hade du för känsla på förhand? Jag tänkte bara kul att komma ut och ta det lugnt. Hur kom det så att du fick chansen? Jag fick förfrågan. Tackar man ju, ja. Såklart man gör. Men sån här häst också, vad betyder det att få liksom chansen för det? Jo, men det betyder jättemycket och jättekul. Hur var hon att köra då? Jo, nej, det var ju lite nervöst i början. Men det var kul. Hur tänkte du genom loppet? Hur du skulle lägga upp taktiken? Nej, men jag tänkte ta det lugnt, som blir felfri och ja. Vi gör så här. Testar vi med den här mikrofonen istället. Berätta om upplägget. Nej, men jag skulle ta det lugnt från start så att hon fick varva ner lite. Och sen fick jag bara köra hur jag ville. Hur var det när du fick överta ledningen? Men det var väl lite pirrigt, men ja, det var kul. Hur är ett upplopp att köra? Det var jättekul att få köra i den här publiken. Berätta lite om hur mycket du tävlar och så är utanför det här. Nej, men jag får ju några uppsittningar och sen har jag ju 4 ponnysar hemma också, så jag kör lite. Hur kul är det med ponnytrav? Men det är jättekul. Stort grattis till en jättefin seger. Tack så mycket. Tindra Olsson med Euphoria. Vi ska ta något ord också med hästens tränare som körde senast Euphoria vann för 2 år sedan. Vi tar det med översättning. Berätta om känslorna idag. Minkälainen tunne sulla on nyt tästä voitosta? Tosi hyvä, että kyllä mä osasin ennalta jo vähän odottaa, että se voi olla tosi hyvä, mutta kyllä se kun itse ajan, niin jännittää 100 kertaa enemmän, mutta se oli kyllä tosi mahtavaa. Hon sa det, det var bra känsla innan lopp, hästen har känt jättefint, men det var jättesvårt att titta på sidan när man inte kör själv. Hur minns hon senast då, 2022, när hon vann? Miltä tuntui silloin 22, kun voitit? No, se oli semmoinen mun pitkäaikainen haave, että mä ajan Dynamiitillä silloin 2019 Elite Loppetissa mä olin 3. ja mä tiesin, että se on semmoinen asia, minkä mä haluan joskus saavuttaa, niin se oli kyllä tosi hieno. Så hon körde 2009 med Dynamit 3-platsen. Så det första seger i Elitloppet var den som hon ville ha. Jag ser att det är mycket känslor igen. Jo, det är så otroligt fin ponny. Stort grattis hörni. Tack. Tack.